Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick och Graham. Ska kolla på praktisk språkräkning. Om du vill hänga med så går du till sidan 38 av din bok Matematiken 1b. Till exempel nu då, vi vill räkna delen. Alltså, delen vi vill räkna, hur mycket är 2/3 av 516 till exempel? Då kan man tänka så här att det finns två sätt, eller ja, ungefär lika. Men de flesta gör så här. De tar 1/3 först av 516. Alltså 516 dividerar med 3. Så får vi, vad blir det? 1 och sen 2 där, 7 och sen 2. 6 dividerar 3. 172 kronor. Och sen de tar 2 multiplicerar med 172. Varför det? Därför det finns 2 där. Okej. Så man kan göra på det sättet också. 4, 4, 344 kronor. Eller man kan göra direkt så här. 2/3 multiplicerar med 516. Så kan man skriva 2 multiplicerar med 516 dividerat med 3. Så förenklar man den här också. Så får vi, då blir det den här är ju 172 gånger 2. Då får vi 344 kronor. 4, 14. 1 gånger 2 är 2 plus 1 3. Okej? Okay? Så det blir 344 kronor ändå. Så det är upp till dig vad du vill göra. Okay, vi ska titta på några exempel. 3/5 av en timme. Hur många minuter är det? Så kan man göra så här. 3/5 av en timme. Det är ju 60 minuter. Så 3 multiplicerar med 60. Dividerar med 5. Så jag skulle förenkla den här genom att dividera båda med 5. Så den här blir 1 och den här blir 12. Så har jag 36 minuter. Lite till. Inget mer. Ja, det finns ju massor av exempel i din bok som du kan använda. Titta bara på sidan 38 och sidan 39. Och om du känner dig bekväm med den så går du till uppgifterna 11.39 till 11.52. Sidan 39 och 40. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.